Problemlösning är en av de tillämpningarna som ni kan använda verktyget med ekvationer då. Verktyget ekvationer. Ja, det bästa, de har nämnt här fyra stycken som ni kan göra. 1, 2, 3, 4. Ni måste, men jag skulle lägga in här innan här. Ni måste först läsa. därför ni kan inte skriva uttryck om ni kan inte om ni har inte läst den. Läsa, läsa, läsa. Jag har många elever som säger, men jag har läst den 5 gånger. Jag fattar ingenting. Och läs en gång till. Så är det. Jag har gjort det många gånger när jag har kommit till Sverige. Så kanske jag förstår hur man ska räkna, men jag förstår inte uttryck som nämns i berättelsen. Så man måste göra det tills man förstår. Inte bara en gång eller 2 gånger. Okej, ska vi läsa tillsammans? Raimina och Anja tjänar tillsammans 31 500 kronor per månad. Raimina, de är tillsammans. Då det betyder att det är addition, därför är det tillsammans. Raimina tjänar 750 kronor mer än Anja. Vad tjänar Raimina? Så frågan här är att, ja, vi kan svara direkt den här. Vad tjänar Raimina? Om vi vet vad det är Anja. Så vi måste leta först vad det är Anjas. Så om vi säger så här nu då. Vi skriver här. Vad är x? Vi skriver x är lika med Anjas lön. Nej, Anjas. Anjas lön. Det vet inte vi än. Och Raimina skriver vi. Och Raiminas lön är 750 mer än Anja. Där är Raiminas lön. Och tillsammans tjänar de 700, tillsammans tjänar de 31 500. Alltså tillsammans. Många lärare, kanske din lärare också, att man bör skriva den här i parentes. Varför det? Därför att om ni gör inte det, det är inget fel som ni gör. Men den här är en extra berättelse att den här är bara för Raimina. Och det här är bara för Anja. Det är bara den som din lärare ska berätta till dig, till oss vad du tänker. Jag är i 2 nu. Den här har jag gjort. Det är 1. Den här är 2. Nu är jag där. Och sen vi skulle lösa ekvationen. Så har vi x plus 750. Är lika med 31 500. Förenklar vi uttrycket här. Så har vi 2x plus 750. Är lika med 31 500. Fortfarande. Den vill jag inte ha. Så tar jag minus 750. Minus 750. Och 750. Så har jag 2x. Den här blir 0 nu. Jag ska bara gå upp lite. Så. 2x är lika med 30 750. Alltså. Om man tar bort 500 därifrån så har jag 250 först. Så det är 30 750. Ja, dividerar man med 2. Så Anjas lön är, som vi får där nu, har vi 30, och det är 15 000. Det här är 3. 15. 15 375. Jag ska bara ta fram miniräknaren om det är sant. Jag har också miniräknare här, vet ni. Oj, det tar lång tid. Men vänta, jag ska bara, den kommer fram.
skulle ta den. Och det skulle stå 30 750 dividerat med 2. Så är det 15 375. Jag tror jag fick det. 15 375. Och det här är Anjas. Och Rajminas lön nu. Rajminas lön är lika med 15 000. Anjas lön 375 plus 750, därför att hon tjänar 150 mer. Så har vi 5, 12, lika med 1, lika med 16 125. Så kan det gå. Men innan dess, som jag säger, noll kanske här. Ni måste läsa först. Ni kan inte svara på någon fråga utan att läsa berättelsen eller uppgiften först. Kolla.